Och så är vi igång. Det är Hammarby som spelar från högre bild i gult och svart den här aftonen. Och Moberg Karlsson utmanar bra. Kan skjuta härifrån. Han sökte skottläge och försöker vrida in den. Ja, det är fint kombinerat. Här är Smith. Moberg Karlsson i bra läge. Och det är fler Norrköpingsspelare på plats där inne. Det är Skrabb som kommer mot första stolpen. Sigurdsson. Moberg Karlsson. Krogerson med den här hörnan som nickas. Oj, så bra han kom in där. Simon Tern. Det är en bra frispark. Ja, han har ett härligt tillslag från distans. Gudmundur Thorarinsson. Ja, den är fin. Den går över och funkar ner ganska bra ändå. Men det känns som vilan har den under kontroll. Fint kombinerat. Här kommer Sandberg. Ja, bra löpning av Jeppe Andersen också. En tilläggsminut. Tankovic. Ja, han får bollen tillbaka. Hamad. Tankovic kan avsluta. Oj, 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 så viktigt. Defensivt arbete av David Moberg Karlsson. Därför Tankovic var på väg att placera in matchens första mål. Ja, vilket elegant anfall här. Två vägspel. Mycket bolltid från Norrköping, men också ett otroligt bra defensivt jobb. Genom Tankovic. En väldigt väl avvägd passning av Jiloan Hamad. Den var liksom på millimetern så det ut som. Gick ändå inte riktigt att förvalta för Tankovic. Därför går vi till halvtidsvila. Med ställningen 0-0. Mellan IFK Norrköping och gästande Hammarby. Dagerstål. Ja, vilka dribblingar han bjuder på. Och så bjuder han på en passning till slut också. Så kommer den långa hörnan mot Andreas Johansson. Den är smart. Ja, han söker faktiskt bort i hörnet. Ja, Tankovic. Mycket bra. Håller undan försvarare. Kontroll på bollen. Hamad släpper fint mot Djurdjic. Tappar lite balans innan han släpper tillbaka mot Hamad. Ja, det är ett riktigt bra skottläge för Jiloan Hamad. Sökte bort till krysset. Då är det dags. Djurdjic får kliva av. Sigurdsson. Släpper bollen. Tern skjuter. Ja, nu är det han som har bra läge. Moberg Karlsson. Söker väl skottläge. Ja, det öppnar upp sig ganska rejält här för Sigurdsson och kompani. Simon Tern vinner bollen till Holmberg. Ja, vilket läge han får direkt. Han snokar upp en målchans. Skrapp. Ja, varför inte? Johan Wieland är med. Mohamed Tankovic. Sigurdsson. Vinner den där duellen. Kontring istället av Hammarby. Här kommer Sande Svensson. Mycket spelare med. Ja, han väntar in några av dem. Tankovic släpper vidare fint. Hamad. Här kommer skott. Ja, det är ett bra läge för Jiloan Hamad. Och vilken bra kontring av Hammarby den här gången. Verkligen. Två snabba spelare sticker direkt. Rodic till vänster. Svensson till höger. Arinsson vänder spelet ut mot Jordan Larsson med en ljuvlig passning. Kalle Holmberg, Sigurdsson finns där inne, smart passning. Jordan Larsson! Ja, vilken chans! Det är de här anfallarna som snokar upp läget. Och Rodic. Ja, Kalle Holmberg vinner bollen tillbaka, bra gjort. Kalle Holmberg som avslutar. Fräckt avslut mot första stolpen. Och hörna för IFK Norrköping. Tern lite på chans mot Jordan Larsson. Och matchen är slut. Den slutar mållöst mellan IFK Norrköping och Hammarby. Den här toppmatchen.